Lite grann igen också. Så med. Så ja. Och så är vi jätteglada där. Ja. Kan vara lite glad med händerna också. Och Claes är jättearg. Skäll på dem. Kan snegla lite mer. Ja, bra. Tack. Snyggt. Cirkulera. Så tar vi in oss. Vi kör igen några bilder. Och sen kan det bara vara här vi. Men det går ju rätt fritt nu när vi har börjat gå igenom. Så att det är bara så ni vet om att det är en del av det. Det är så mycket hål så det går inte att låsa alls. Nej, men det får inte se. Så. Jag får pumpa lite grann då så... Ja, nu har jag den i själva kudden så att det är ganska... Har du inte vilken sida? Så man anar liksom vad det är för någonting i alla fall. Men det är inte en fullpumpa. Det är en jordgubbar som pumpar på. Ja, det är ska Robin ha någonting i handen eller han som bara titta? Han står ju och flörtar lite med henne. Ja. Där. Med det till min automatiska luckan. Ja, just det. Ja, det är lite fint. Ja. Och jävla svartsjuk. Ha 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 ha